Annika Åhlén, född den 17 januari 1975 i Trångsund, är målvakten som sammanlagt gjorde 122 landskamper för Damkronorna. Redan 1992, som 17-åring, utsågs hon till VMs bästa målvakt och 4 år senare vaktade hon målet när Sverige vann EM-guld i Ryssland. Annika deltog i 2 olympiska spel, Nagano 1998 och Salt Lake City 2002, där Damkronorna vann bronsmedalj. Utöver framgångarna med landslaget har Annika 2 SM-guld på meritlistan. 1998 med Nacka och 2007 med AIK. Mina damer och herrar, invald i Svensk Ishockeys Hall of Fame, Annika Åhlén.